Och nu är du här, du har landat. Vad har du för förväntningar? Jag har inga förväntningar riktigt. Jag tänkte strunta i det och bara köra. Bara köra och göra så gott jag kan och passa på att njuta under tiden. Ball strategi, det gillar vi. Nej, jag vet inte om det är så ballt, men jag vet inte. Förväntningar. Man får alltid den frågan. Vad har du för förväntningar? Och så bara, Nej, jag har faktiskt inga. Måste jag hitta på något nu? Nej, jag skiter i det. Jag säger att jag inte har några, för det har jag inte. Du känns väldigt harmonisk, avslappnad. Är det så? Ja, jo. Det är jag. Jag tycker jag känner mig som vanligt. Och glad och härlig. Men hur känns kroppen? Det känns bra. Ja. Det känns bra. Den kommer nog palla ett OS. Ja, och i Peking då, det är 8 år sedan. 8 år sedan har gått. Alla kommer ihåg hur det blev då. Hur ser det ut för dig den här gången? Vad ska du göra? Har du tänkt någonting på, liksom, på den här första häcken? Nej, jag känner mig bättre förberedd nu än vad jag gjorde då. Då var jag ju i en fantastisk form, men hade sprungit faktiskt mindre häcken än vad jag har gjort nu. Så nu tycker jag ändå att jag nailar första häcken ganska ofta, så det löser sig. Och precis, 8 år har ju gått. Du har ju växt en del och du har fått barn till och med. Kan det här spela någon roll i resultatet? Ja, det är klart. Alla livserfarenheter spelar väl in i ett resultat sådär när man tävlar. Så ja, det är klart att det kommer göra. Vi får se hur bara. Ja. Har du varit i Rio förut? Ja, faktiskt. För 10 år sedan precis. Ja. Vad ska du göra när du är här då? Kommer du ha någon fritid? Kommer du åka på utflykter och så? Skulle inte tro att det blir sådär jättemycket utflykter. Nej. Nu ringer min telefon också, men nej, det blir mest att bara förbereda mig för några bra lopp. Ja, hon ska gästa vår studio. Nej, imorgon. Men i alla fall, avslutningsvis, har du några ord till våra svenska medaljörer hittills? Det är Sara Sjöström som har tagit 2, Emma Johansson 1. Jättekul. Ska jag hälsa till dem? Vad tycker du? Nej, men det är ju fantastiskt. De har ju gjort det kalasbra. Jag tycker det känns som att vi har fått en superbra start på det här mästerskapet. Ja. Det känns gött. Ja. De är grymma och bara lugna och gör det bästa de kan. Det är bra. Det är starkt. Jag överhörde också lite spikskor och Peking. Har du samma eller vad sa du? Ja, ett par 8 år gamla spikskor alltså. Det är nog bara jag som har här. Ja, nej, men det är mina snyggaste så jag tog med dem. Ja. Jag skulle säga att det tillhör ju kategorin ballstrategi. Ja, precis. Så här kommer den där gamla tanten med sina gamla. Men det är inte så att jag har använt dem emellan där, utan de känns otroligt fräscha ändå. Det är ingen lukt sådär som... Stort lycka till, Sanna. Tack så jättemycket.